Hej och välkomna till Sky Factory. Hej på dig. Jag hittade en common lootbag här nu som var annorlunda. Var är den då? Hallå, hallå förresten. Hallå, hey. Kasta in hallå, den då. Whippet is back. Ja. Back in town. Back in town. Back in the hood. In the hood. Nej, men tratt. Det gick... Nej! Men, vad gjorde du nu? Vad gör du? Oj, vad så? Vad gör du nu? Ja, det var jag som gjorde det. Jaha. De bara ramlar ut där ju. Nej, det är jag som håller på att plocka ut dem. Vi ska försöka göra jetpack idag. Yes! Jetpux. Potatisjetpacks, eller? Nej. LED. Jaha. LED jetpack. Jag tänkte om ni blir sugna på dem jag hade. Ja, nej, inte riktigt. Mm, kan vi kooppa på det här på något sätt? Koppa? Kooppa. om jag gör Steam, vad heter den? Steam Dynamo, 6 stycken. Mm. Vad ska vi ändå göra? Resten. Fine. Jag håller på att sortera här. Var det inte någon sån där... Vadå? Jetpack var det. Jetpack skulle jag göra. Ja, LED jetpack. Legendary jetpack. Jag kan göra Leadstone Flux Capacitor. Hoppas vi har redstone så det räcker nu, säger jag. Redstone? Ja, vi har ju Siva gravel bara, inge dust. Whippet, kan du fixa dust snabbt så in i helskotta? Det var då. Dust. Sjukt till vad snabbt. Då? Till att Siva. Jag har sten. Stone. Ja. Ja. Sten har du här uppe. Hur mycket vill vi ha? Ja, 10 stackar. Ja, men sluta nu. Hur ska jag kunna fixa den dusten? Med hammare. Just det, vi behöver den sulfur med ju. Ja, det här... Sulfur cloud. vad är det sulfur cloud uppe i himlen, eller? Det är... Stackar, hur fan ska jag fixa det? Med en hammare. Ja, men jag har ingen hammare. Men gör den då. Det är ju en autohammare här. Ja, men den hugger ju bara ett steg. Ta min här. Du kan lägga sand i den. I den här hammaren så kommer du ut dust. Så du behöver ju inte ta båda stegen. Vi hade ingen redstone alls, va? Det är det Whippet skulle fixa nu, va? 32. 32. Jag behöver 9 stycken. Ja, det... Kan man veinmina det här? Men du har några, eller hur? Ja, jag har... Oj! Hur många har du? Ja, jag hade 9 på mig. Jaha, får jag tillbaka dem jag kastade till dig? Ja. Det var inte... Jajamän, det kunde man faktiskt. Vilket då? Veinmina. Ja, vi har en sån liten knapp där. Redstone. Vad fan, den här var ju silver nyss. Jag håller in allt. Allt? Alla knapparna? Där. Allt som i allt-knappen. Allt-knappen. Och aktivt... Ja, men seriöst. Sahara då. Har vi 2 silver? I don't know. Inte mer? Jag behöver 3. Nej. Ja, men seriöst. Seri. Jag är helt säker på att jag fixade silver nyss. Jag hoppas inte jag satt ihop den här stenen med någonting annat nu. För nu ska jag mina. Ja, det får du ju kolla innan. Nej. Hur många jag behöver. Jag... Nu jollar vi. Ja, do it. Det ljudet är så jäkla härligt. Jag hör inte det. Nej. Du gör inte det. Det blir för mycket. Men som sagt, sand kan du kasta in i hammaren. Ja. Jag måste göra gravel först. Där, vi hade ju 2 silveringots här i. Nej, det var jo. Yes. Kom igen. Så, plopp, tackar. Varsågod. Men vänta lite nu. Ja. Nu har, jag vet inte om vi har gått lite fort fram här. Ja. Hur ska vi ladda dem? Med någon sorts laddargrej. Ja, hur har vi en sån? Ja, men kan du inte göra det i... Nej, det kan du inte. Nej. Vänta nu. Nej! Vad är det som sker nu? Hur många såna här behöver vi? Vi behöver 2 såna till varje. Det är 6 stycken. Då behöver vi 6 stycken såna. Då behöver vi 12 såna. Okej, okay? Ja. Nu lägger jag in sand där i den automatiska hammaren. Do it! Ja. Men min hammare gick sönder, eller ja, din hammare gick sönder, Jinx. Ja, det var lite så otippat kanske. Jag bjuder på den. Hur var de gjorde ny, skulle säga det? Så... Jag compressed. Hammer! Compressed hammer! Då måste man ju 9 stycken hammare, softies. Ja, jag vet.
I know. Hopper. Men det räcker mycket längre så slipper man ha massor med grejer i inventoriet. Jajamän. Bam. Kan jag göra en sån där redan nu? Nej. Ja, okej. Okay. Nej, men ge inte någon till mig inte. Jag behöver inte ha någon workbench. Vänta då, du kan... Vi har fixat en chunkloader också. Just det. Det sa inte vi. Nej, det sa du faktiskt inte. Men det gjorde jag och Jinx off-cam här sist. Ja. Oj, nu snodde jag dina saker. Är det någon som gör de här leadstone trusterna, eller? Det är det jag håller på med. Okej. Okay. Kan jag bara få lägga i... Jag gör en kompresstammar där. Do it. Jag är klar med leatherstrap-onen. Ja, vad sa du? Nice. Leatherstrappen. Leatherstrap-onen? Nej, leatherstrap sa jag. Läderstring! Läderstring! Och mina flux capacitors. Åh, det rycker här borta! Ja, det gillar du, va? Ja. Så in i helskotta faktiskt. Rycker i läderstringen. Hörrni? Ja. Här har ni. Vad heter den där maskinen som man laddar i? Det kommer inte Den heter... Generator, charging station. Inte generator då. Nej. Thermal... Den heter väl den här som är rund här? Energetic infuser kan det vara? Så heter det nog, ja. Hur dyr är en sån? Väldigt, väldigt dyr fastis. Den är dyr. Den är dyr. Den är det? Ja. Hmm. Det är glas, det såg jag någonstans här. Det är silver och det är guld och det är koppar och sen är det machine frame och sen är det leadstone. Det är en sån här energikälla med. Oh, yeah. Leadstone energy cell. Mm. Ja, men de är ju billiga. Men, fast vi har ingen redstone till det. Jag har gjort sand och lagt i hammar nu i alla fall. Ja, bra. Vi behöver... Det borde ju finnas några man kan ladda grejer i. Två till varje, då behöver vi... 6 stycken sådana. Mm. 2 till varje. Jo! Ja, Ender IO har vi, va? Laddgrejer? Ja, det har vi de där energy... Vad fan är det? Vad är det jag inte har? Ett liv! Nej, det där är det jag inte har. Fasen. Ja. Fan, vad kul. Vibrant now. Nej. Vet inte. Nu har jag slut på redstone. Nu finns det inte en redstone plupp kvar. Very, very nice. Och jag behöver mer. Electric steel, hur är det? Silikon och steel ingot. Electric steel. Sterling generator. Alltså, borde man inte kunna ladda dem i dem? Hmm, vad mycket skit jag har på mig. Det har du, ja. Ja. Inte jag. Jag brukar försöka undvika att ha just skit på mig faktiskt. Ja, det är som en kaka här. Alltså, vill du ha den eller? Ah. Ja, du får den. Vänta, vad är det? Cookie! Ja. Nej, varför låg det en redstone i sorteringsgrejen här? Ja, det är oklart. Varför gör vi inte ett ME-system? För att vi inte har råd. Jag tänkte du skulle berätta det, eftersom det är så många som... Ja, nej, jag tror vi tog upp det i sist gång. Aha, okej. Okay. På din kanal, när jag inte var med. Ja, exakt. Just det. Var lite tyst och vi härmade dig istället. Det gjorde det, ja. Ja. Det... Yes! Välknottrade uttrar. Välknottrade. Kavade uttrar. Vem var ni? Alltså, har vi ingen redstone någonstans? Va? Finns det ingen där nere? Men herregud, ta bara sanden, dusten som jag gjort och så fixar redstone. Vadå sanden, dusten? Jag har ju... Och fixar redstone. Jag fattar inte. Dust här. Ja. Får man inte redstone och dust? Jo, men det tar ju jättelång tid. Man får ju inte varje gång, eller? Nej, ja. Men då går men jag är det på dust du får då, eller är det sand? Nej, det är dust. Han lade i en stack. Vi får väl typ 3 redstone av det eller något. Mm-hmm. Det är helt sjukt dåligt. Ja, men det så det är. From dust till dawn. Och vi behöver åtminstone mer. Har någon gjort leadstone flux capacitor? Ja. Du har gjort det? Jag har 3 stycken. Du har 3 stycken? Ja. Varför är mitt kaffe slut? Vänta, vad är det som jag inte har så mycket av här? Jag vet inte. De har jag. Don't know. I don't know. Nu har jag... Bam.
Ja, det jag behöver redstone. Det är redstone jag behöver. Kolla här då, Softis. Bam! Bam, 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 bam. Ja, jag kommer inte längre med den tyvärr. Nej, men du kan ju tillbaka den här skit hitta. Ja, kan jag få titta på en sån där ledder strap on ledstone flux capacitor. Du vill ha en led strap on? Ja, och en flux. Du kan ta allihopa. Boop. Okej. Boop. Är det här nu då? Så ska jag bara boop. Oj, vad grejer du hade. Ska bara kolla en grej. Du tänker bara kolla en grej. Kika på't. Ska bara kika på't. Det är nu hela golvet åker upp. Alltså den där mössan du har är ju amazingly stor alltså. Ser du vad jag har på ryggen? Ett jetpack. Ja, som har, inte har du en jetpack? Ja. Som inte är laddad. Du inte har någon ström. Ja. Det är lite tråkigt. Vänta, stopp. Ja, jag står sitt. Boop. Så. Mycket fint. Det fattas redstone bara, egentligen. Hur mycket då? Vad behöver jag? Jag har... Vi ska se. Vi går in där. Och sen är det... Hur många sådana har jag? Ingen. Så jag behöver två sådana. Vänta, nu kan jag göra en till. Tre. Jag vet, jag orkar inte. Jag kan inte koncentrera mig just nu. En halv stack behöver jag. En halv stack. Softis, har du jaffan? Ja, här. Boop. Thank you. Kan jag? Fan också. Fan också. Ta ju så jäkla tid. Vi borde egentligen ha mer hammare. Automatiska hammare. Ja, den var inte jättebillig. Autohammer. Nej. Vi höll på i flera timmar med den. Ja, vi höll på en bra stund. Nej, vänta nu. Så jävla dyr kan inte. Det är ju bara lite järn och en diamanthammare ju. Ja, var det diamant vi inte hade? Ja. Ja, ja, det var det vi stod och väntade på, var det? Ja, men då tar jag gör en automatisk hammare till eller två. Var det? Do it! Eller tre. Ja, du måste ju kunna driva dem också. Ja, men du, ditt gamla med här. Vart har ni gjort av diamant? Där ligger de. Nej. Du måste fixa någon strömkälla till dem också. En, två. För det har vi inte. En, två. Vi har inte det. Vad ska vi köpa för strömkälla då? Någon bra. RF kanske? Ja, RF, det tycker jag. Fasen också, nu är det bara att stå här och glo ända tills vi har fått redstone så det räcker. Jinx, du ska ju ta ner det trädet där och hur gick det med det? Ja, men vi håller på att göra jetpack. Vi ska flyga upp. Om vi kan fixa hammare här så att det går från en hammare till nästa så kan vi siva dust när vi till inte är här. Ja, precis. Nu. Och det hade varit ganska trevligt om vi bara loggar in sen nästa gång och så är det hur mycket som helst. Jag konkurrar. Jag konkurrar du med mig? Mm. I conquer. Kurare. Hur många sådana behöver vi ha då? En som gör från kobbel till gravel. En som gör från gravel till sand. Jag har gjort tre stycken nu. Ja, vi behöver två. Ja, okay. Till. Jag har gjort tre. Ja. Men det behöver ju... Och sen fyra strömkällor ju. Ja, vi behöver fyra till varje. Ja. Så att för att de drar så mycket ström. Men vi behöver åtta survivalist-generatorer till. Kan vi inte bara göra solarpanel? Nej, för då måste du stänga... Då måste du dra på varje gång det blir morgon. Varför det? För att de funkar så. Nej, men det kommer ju... När det kommer sol så... Nej. Det kommer... Nej. Nej. Det gör det inte. Eller så gör vi två till matgeneratorer. Vad heter de? Men man kan göra en solar generator kan man göra. Jag vet vad vi gör. Ja, men det är ju den som är sån som du måste dra på varje gång det blir morgon. Ja, men då gör vi solpaneler då. Ja. Ah, good luck, Chuck. Om du ska ha sådana så driver det där. Nej, men... Ja, vadå? Ja, de solpanelerna är så jobbiga att göra. Det är så här 7 miljarder steg på dem. Ja. Ja, har du tittat på dem? 7 miljarder, vet har du, jag. Har du tittat på dem? Men yes! Man behöver en induction-smälter av det. Nej, vi har ingenting. Ja, men softis. Du behöver... Jag var borta en vecka i Spanien och vad gör ni då? Det är inte ett skit! Steg 3 behöver du på solpanelen. Ja. Steg 3. Här. Kolla upp steg 3. Ja, men jag såg steg 3. Det var...
Har vi en liten redstone? Vi har en liten redstone, har vi. Kan jag låna den? Ja, det får du faktiskt. Du får tillbaka den sen. Ja, det, ja. Vad hände med den där Baron med kol där? Nej, jag samlar ihop kolen där nere bara. Ja. Ah, mycket bra. Ja, mycket bra. Kan man inte göra så här istället? Man tar de här. Lalalala, jag hoppas ingen hoppar upp här nu, för då kommer ni men nu sivar du ju gravel igen. Varför gör du det? Det är för jag har ingen mer sand. Maskinen. Ja, men därför att det finns ingen mer dust. Jo, det gör det. Fanns över en stack. Jaha. Nej, vänta du, varför har jag... Jaha, just det är min. Then I don't know, man. Varför har jag en järnkästplate på mig? Jo, för att det är min. Ja, det är för att du borde ha den. Oj, akta så du inte sätter ihop den med mobbfarmen. Då får vi mycket gravel! Det är tur att du kör med stenhammare så de inte räcker så långt. Ja. Hur mycket genererar den här nu då? Lika mycket som förut. Tror du? En Sterling generator. Jaha, den tittar jag inte på. 20 RF. Och den gör du vad då med? Du eldar i den? Ja. Hur länge räcker en grej i den där? Sekunder kanske? Ja, då är det ju betydligt billigare att göra survivalist, för det här räckte de ju i 13 minuter. Ja, jag tänkte bara hur man ska placera dem. Bam! Wow! Jo, men det går väl. Jo, men det går. Hela Amarsön, det var i hela fridens namn. Jo, men det går. Min hammare gick sönder. Ja, vi har en på varje sida på ytterkanterna. Sen har vi in på ovansidan, ut på undersidan. Ja, fast det räcker väl inte? Jo. Med ström? Ja, då har vi 4 stycken. Det är 6 sidor på en kub. Ja, du menar så. Jag kör en under. Det var det jag sa ju. Nej. Ut på undersidan, in på ovansidan och så generatorer runt om. Det låter inte som att ni vet vad ni pratar om. Någon jag vet exakt vad jag pratar om. Ja, men hur nu visar jag så här. In, om vi generator. Så. Och sen in på ovansidan, ut på undersidan. Och så bygger de uppåt, menar du? Ja. Ja, det funkar ju. Ja! Ja! Nice! Det var det jag menade ju. Good job. Jag också. 1, 2, 3. Men du! 4. Ja! 5, 6. Rökelsebar? Nej. Den här är ju smidigare, men de där blir billigare i längden med kol. Eller blir de då? Men hur dyr är en sån här culinary generator? Är den dyr eller? Jag vet inte. Ja, solcellspanelerna är lite jobbiga. Men vad håller jag på? Ja, okej, tack. Nej, men den är ju inte dyr. Det går ju faktiskt att göra 8 stycken culinary, men då måste man göra transfernoder. Då måste du ha QID:n. Ja, exakt. Men annars är det bara järn och lite sten och redstone. Men vi gör ju det då såklart. Nu tar jag 2 här. Jag trodde de var mycket dyrare. Vadå? Culinary generator. Nej, men det var det inte. Du hade fel. Ja, den där redstonen där. Ja. Behöver du tillbaka den? Ja. Varsågod. Nej. Jag behöver 3 till. 3 till. 3 redstone behöver jag. Varför förstör ni för varandra hela tiden ni 2? Ja, det är lite som så vi rullar. Vi tycker om det. Hur många behöver du? 3. Jag fixar. Ja, tack. Jag fixar. För alltså det är 3 redstones som står mellan oss och evigheten. Du får en ränta där med. Oh! Nån! Det här var jättetråkigt att sätta ut sån här manuellt och hugga. Vad för någonting? Sand. Ja, det är det enda jag har gjort ett avsnitt, att huggit sand. Det var skittråkigt. Ja, det är därför vi ska göra de här hammarna. Så, nu ska vi se. Hammer ner! Hammer team. Du har nod eller Jinx? Nod? Ja. No! Vad ska du ha nod till? Skicka emellan hammarna här. Nej, jag har ingen nod. Du har inte det? Nej. Då får vi fixa det. Helt solklart. Är det pipes eller nod? Nod. Nod. En transfer nod. Oh, det är ju de här ju. Känns det som att jag slösar väldigt här när jag håller på. Vänta nu. Vi behöver ha... Jag ska göra en till. Jag behöver en till redstone. Jag behöver också en redstone. Nej! Jo, om du ska du ha pipes... Jag först!
Ska du ha pipes så måste jag ha redstone. Pipe! Jäklar, jag höll på att döda igen. Nej, igen? Igen? Ja, hur många gånger har du dött? Ja, det hände sist gång på min kanal. Nej. Jo, visst. Vad dålig han är. Något annat som hände sist gång på min kanal, det var ju att avsnittet tog slut. Nej, det gjorde det. Ja, jajamän. Ja, men vad fan. Och det gör det faktiskt den här gången också. Ja, det gör det faktiskt. Så att ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in de andras kanaler så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då! Hallå, hallå. Hallå, hallå. Fan!